Likes mest framträdande spelare så här långt, och så spelar han över till Norin, och så kommer Norin långt in i mitten, och så spelar han alldeles utmärkt, och det är ett bra skott. Åh, oh, 1-0 till Likes! Det är mål! Och det är mål för... Ja, det är ju underbart för matchen detta, skulle jag vilja säga. Like igen genom Norin som är... Kommer Johan Karlsson. Oh, vilket avslut, och det är 2-0! Det är 2-0! Det är helt otroligt, Urban. Det är Alexander Dahlsten som rakar in returen. Henrik Larsson som kliver upp och släpper ut ett till Norin. Jättebra passning till Norin, och Norin avslutar i målet! 3-0, Urban. Och han drar upp den, och det är vänster kryss. Vad är det som händer, Urban? Jag är chockad. Det var jättefint anfall av Like. Kanske lite mera fart i alla fall då, ska vi se vad Haraldsson hittar på. En jättefin passning fram till Bergström, får vi Sirius första mål nu? Ja, det kommer det. Det kommer det, det är Bergström som får en jättefin träff, och det är Haraldsson som spelar fram. Ja, det var, och, ja, det var klassmål. Det kan ju inte gå hur länge som helst, Niklas. Så är det ju. Så det är Victor Lundberg. Det är det de kan. Och det är det han ska göra. Så det har Haraldsson, och där framme har vi inte sett Haraldsson förut. Och en jättefin passning till Victor Lundberg, kaptenen som... Inte har varit så långt upp i hela matchen, men en fantastiskt bra passning av Haraldsson, och vi har 3-2. Ja, det bryter för Haraldsson fram innanför Like som gjort lite enkelt för sig. Hade han kommit igenom det hade han kommit längre fram i banan, men sen fick... Åh, vilken fin passning! Åh, så fint fram till Heinonen, och vi har 3-3, och det är ett klassmål! Det är ett klassmål av Sirius. Absolut. Det är jättesnyggt spelat. Det visar man elitserieklass. Jag tror att Erik Persson räddade i första skedet och fick den på benskydden, så rann den bort mot vänsterstolpen. Oj, och så släpper Erik Persson den, och den får vi sätta upp på kontot målvaktstavla. Ja, det ska... Oerhört viktig hörna för bortalaget Sirius. Kommer in där. Får vi något avslut, och det blir mål. Som rätt ofta i band